Mikael Jansson, vad fick dig till att lämna Sverigedemokraterna? Ja, det främsta skälet är att Sverigedemokraterna börjar lägga viktiga grundfrågor till sidan. Och för mig som försvarspolitiker så är ju säkerhetspolitiken och militära alliansfriheten väldigt central. Jag har jobbat väldigt hårt för att Sverige ska kvarstå som icke-medlemmar av NATO. Skulle Sverige bli medlemmar av NATO så ökar krigsrisken. Jag är väldigt oroad för en sån utveckling. Alla allianspartierna nu är ju för medlemskap till NATO. Och Sverigedemokraterna är en viktig vågmästare. Och vi har väldigt hög talan på alla möten där vi lyfter fram det att i Sveriges riksdag så är det ändå en majoritet som är mot NATO-medlemskap och det måste hela tiden förtydligas. Nu vill partiledningen för SD att den här frågan, att SD ska ligga lågt i frågan och att vi ska vara tysta. Och det är klart att det förändrar hela debatten och är någonting som läggs märke till även i andra länder. Du var ändå Sverigedemokraternas partiledare under 10 år. Är du besviken på partiet? Nej, inte på partiet. Jag är besviken på partiledningen som är beredd att lägga viktiga grundfrågor till sidan. Sen vet jag att det finns tusentals väldigt duktiga och engagerade Sverigedemokrater som jobbar för Sveriges bästa. Så att jag är inte besviken på Sverigedemokraterna som politiker, men på den senaste tidens utveckling är jag besviken. Vad är det med Alternativ för Sverige som lockar dig? Ja, dels är det väl att man är väldigt tydliga i viktiga frågor. Och sen känner jag Gustav sen tidigare och han är väldigt entusiastisk och segrar. Han är en segrartyp. Så jag tror det finns verkligen en chans att partiet kan få ta plats i Sveriges riksdag och i den viktiga debatten om rikspolitiken. Så att jag tror det finns en stor möjlighet för det. Har du pratat med Sverigedemokraternas partiledning? Nej, de är väldigt upptagna just nu så att de är svåra att få tag på. Men jag tror att de får tillräcklig information från den här presskonferensen. Slutligen då, vad är dina förväntningar för framtiden? Ja, mina förväntningar, jag skulle vara väldigt glad om AFS kom in i riksdagen. Jag kommer kämpa för det. Och jag hoppas att Sverige ska bli ett välmående land med sund politik.